Här står vi med Andreas Svensson. Playoff var igång. Tranås väntar. Ni har kört sista passet nu. Hur känns det i laget? Mycket bra. Det märks både i omklädningsrum och på is att killarna är sugna på match här. Och det ska bli oerhört kul att köra igång imorgon. En het match mot just Tranås. Det ska bli kul. Ni har haft sista snacket. Vad tog ni upp? Utan att avslöja detaljerna. Ja, absolut. Jag behöver inte säga hur vi ska agera. Vi har ju spelat stor del av säsongen, så jag tror de har rätt så bra koll på hur vi gör. Det gäller att göra det bra helt enkelt. Så, ja, jag tror det mycket. Killarna är otroligt jäkla sugna på match. Så det kanske till och med handlar om att hålla i tyglarna lite. För, så vi liksom håller oss till de sakerna som vi ska prestera där ute. Så, ett otroligt suget lag, så det ser jag verkligen fram emot imorgon. Du sa att de har koll på er. Har ni koll på dem? Ja, det tycker jag. Den kollen vi behöver just i de speciella tillfällena. Jag vet inte hur de agerar både i anfall och försvar. Så det, absolut. Sen så är det ju speciellt i såna här matcherna. Det är vinna och försvinna. Och just att det ska bli en matchserie mot just ett lag. Så det, man kommer ha bra koll på varandra efter det här. Och jag tycker vi har den kollen som krävs för att kunna slå Tranås imorgon. Så det tycker jag. Vi har haft uppehåll här på 10-11 dagar. Ni petade in en träningsmatch mot Mörrum. Mm. Fick du ut någonting av den, tycker du? Ja, absolut. Även att jag tycker Mörrum stod upp väldigt bra. Så det var ingenting med det. Sen är det svårt just att kanske få den här laddningen som vi söker imorgon. Absolut, det kommer inte. Men jag tycker vi ändå vi fick till vissa spelmoment och fick träna på det. Och just fick köra en match. Och jag hoppas och tror att vi har nytta av den imorgon. Alexander Holmberg avstängd. Missade de två första matcherna. Hur ser det ut i övrigt i truppen? Nej, alla andra är med. Så vi går för det. Synd att Alex är med för hans skull. Jag tycker han har sett het ut. Men vi väntar med honom och han kommer vara riktigt het när han kommer tillbaka. Så det, vi har det bästa laget imorgon som vi kan ställa upp med. Och det tycker jag är inspirerande. Och nu har vi såklart fullt fokus på Tranås. Men om vi går vidare så vet vi att det är Björklöven som väntar. Och du var ju med förra säsongen och har väl rätt goda minnen från möten med Björklövarna. Absolut, men det är för tidigt att spekulera om det. Jag tycker grabbarna har varit väldigt tydliga med att de vill ha fokus imorgon. Och det har jag varit tydlig med att jag vill att de ska. Så det, allt det där får andra jobba med och vi jobbar med det som ska göras imorgon. Det är tråkigt, men så är det på det sättet. Jag spekulerar inte vidare just nu. Nu kör vi. Det är snart dags för playoff att dra igång. Tranås väntar. Vi står med Joakim Sydegård. Du avslutade och allettan på ruskigt poängstarkt sätt. Ja, det tycker jag. Det är flött på lite. Skönt att släppa. Ni hade träningsmatch mot Mörrum. Även där blev det ett par poäng. Vad säger du om matchen? Fick ni något av det? Det är svårt att säga. Det är upp till bevis imorgon. Det var väl en liten halvtaskig match från båda lagens sida tycker jag. Nu har ni haft ett uppehåll på 10 dagar här. Spelade 2 matcher innan dess och hade uppehåll innan dess. Väldigt mycket uppehåll på slutet. Hur tacklar ni det? Ja, det är inte så mycket att göra. Det är bara att träna på. Träna hårt och köra på, men det är tråkigt. Man vill ju spela hela tiden. Det är därför man är här. Och som sagt då, Tranås nu. Vad tror du om att börja med den första matchen? Väldigt svårt att säga. Jag vet inte mycket om Tranås. Jag lägger ingen energi på det heller, kan jag inte säga. Jag vet att de var mot Vimmerby. Vi har haft väldigt svårt mot Vimmerby. Så det är ett bra lag, antagligen. Vad förväntar ni för typ av match imorgon där uppe nu? Hemma hos dem? Jag tror att de kommer ligga på väldigt hårt. De kommer pincha, de kommer försöka checka. Så det gäller att vi är mer defensivt från början. Då tror jag att vi kommer vinna match. Hur känns det? Att det äntligen det roliga börjar? Ja, det är nu i dragång. Det här som är kul. Det här har man gått och väntat på. Det kommer väl imorgon, tror jag. Som säger, det är lite svårt med uppehållen där också. Men det kommer. Och nu är det ju fullt fokus på Tranås, men om det går bra så vet vi ju att Björklöven väntar. Och du var med förra säsongen. Härliga minnen från Björklöven. Oh ja, det glömmer man inte först ett tag. Jag hoppas bara om vi går vidare nu att vi visar samma hjärta som vi gjorde där uppe. Då kommer vi ta dem i ordning. Lycka till! Tack så mycket!